Ja, radio, ja. Det är ju en gammal företeelse. Det har ju funnits i åtskilliga år. Jo. Det är väl ingen med det. Jo, men farbror förstår att ni för tiden är radio något helt annat. Tror det? Ja, låt mig visa lite vad man kan göra i dagens moderna stereoåtergivning. Stereo, vadå? Jo, stereo, det är det nyaste och det senaste inom ljudtekniken. Kortfattat så går det ut på att ljudet kommer både härifrån och därifrån. Så här till exempel. Här har farbror ste. Och här har farbror Rio. Jaha, är det samma som Dolby? Nej, inte riktigt. Men låt mig demonstrera lite så kanske farbror förstår. Min röst ska nu höras från en obestämd punkt i rummet, alltså. Hallå, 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 hallå. Det är väl för han springer fram och tillbaka som en skollad dräng. Jo, men det är för att farbror ska förstå det fina med stereo. Jaha, ja. Men lyssna till det här. Min röst ska nu höras från kristallkronan. Är det det som är Dolby? Nej. Dolby har ingenting med det här att göra. Lyssna nu då. Min röst ska nu höras under mattan. Ja, jo, det låter ju bra det där. Men inte blir det som Dolby inte. Nu ska farbror vara tyst med sin Dolby, annars så tar jag och vrider om farbrors Dolby så att han har inga annat att visa. Okej då. Vad sägs om det här? Min röst ska nu höras ur avloppsröret. Hallå, hallå. Han fastnar väl inte där nere? Min röst ska nu komma från toalettstolen. Det är mycket mer tekniska. Min röst ska nu komma från dragspelet. Ja, jag tycker i alla fall han skulle ha Dolby. Nu ger jag upp. Farbror kan ta sin Dolby och stoppa upp. Min röst ska överhuvudtaget inte komma någonstans ifrån i detta rummet. Adjö!